Tjenare och välkommen till en ny video. Jag ska göra daily uploads hela augusti. Så är det. Men i alla fall, det jag tänkte börja med nu. Jag har tagit hand den här skönheten från jobbet. Kolla, fan vad fet eller? Det är en fucking burgare. Och så har jag skrivit mitt namn här för ingen skulle ta den liksom. Den var tom, så jag tänker jag ska skrapa bort klistermärken här. Och sen så ska jag göra ett litet hål här i. Oj. Sen ska jag hålla i så att den liksom går hela vägen ner, för nu är det plats där. Oj, oj. I alla fall. Och sen ska jag sätta en sopsäck i och ska jag ha det som en sån här pantamera grej typ. Panthörna, ja. Fett. Men jag tänkte bara, jag pallar inte beställa någon, och så såg jag den på jobbet och så bara, men nej, den blir fet. Jag vet inte om jag ska ha kvar den eller inte, den är... Det är stuk på den, och så tänker jag bara ta bort domman liksom, men jag är inte säker på hur jag gör den, men jag måste göra hål i den och skit också. För att det blir bra. Kan väl börja med att ta med denna och skrapa bort alla de här fula grejerna. Jag håller även på att göra matlådor här. Här har vi 4 portioner värt kyckling. Jag tror det är 1,5 kilo typ. Ja, låter det vara här, blir varmt. Sen ska jag fixa denna nu då. Jag tar en trasa. Har vi en disktrasa? Har vi legit ingen disktrasa? Eller ska jag ta en svamp kanske? Jo, men ta en svamp. Krama ur den lite, så. Jag vet inte om ni ser någonting. Ja, skitsamma. Blöter ner den lite här, så. Börja rulla bort den. Så, ska vi bara gnugga jäveln. Här var det en innan, nu är det inte det. Tänker vi ta denna. Fan, den här lappen kan jag ta. Vad fan är den här för? Borta. Fan, svampen ser god ut nu eller? Jag har dock bara en sticker kvar här nu, så den ska jag ta. Sådär, som ni ser, den är inte helt felfri. Den är fortfarande lite så här. Man ser att det har klister på dem liksom, men det är inte så mycket mer jag kan göra där. Utan liksom, fan, lappan är borta i alla fall, men inte mer jag kan göra. Men nu ska jag kolla på hur mycket jag kommer behöva skära ut. Jag tänker, det måste vara tillräckligt för den inte ska liksom ramla ut. Jag vet inte hur mycket, jag behöver egentligen skära ut så mycket, för det är här man kommer droppa den mest liksom. Tänker, ja, jag får gå på känslan. Nu har jag första sidan klar här, om man kan se det. Här ja. Tänker jag, vet inte hur djupt. Ska jag ta den där hit bort kanske? Ja, och här sprack den menar jag. Men det är bara på insidan, det ska ändå bort så det är lugnt. Nu gäller det bara att jag får den till samma punkt. Men det verkar inte hända. Nu. Och där. Där har vi det. Ihålig, om man ser. Om jag lägger ner den här nu. Den landar ju där. Alltså måste jag kutta mer där. Jag klippte till en bit precis, så här liten. Jämfört med det här då. Jag vet inte, ja, fattar. Men jag tror det ska funka bättre nu. För om jag lägger den här i, så. Den bara daskar rakt ner liksom. Här ligger den, och så ska jag ha en sopsäck där då. Här har vi the finished product. Väldigt fin. Sopsäck i. Ja. Gör man så bara. Ja, Kobe. Oj, rip. Ska jag hälla i alla mina burkar, så slipper jag se dem någonting igen. Oj. Jävla mycket burkar. It's moving Kobe. Disappointed! Sjuk! Weird flex, but okay. Då all min pant ligger i nu. Härligt, slipper jag ha den där på väggen igen, stör bara. Jag vet inte vart jag ska ha den riktigt bara. Jag funderar på att typ ha den där och kanske flytta på dem lite bara. Det är något jag bara tänka på faktiskt. Men nu måste jag gå göra färdigt kycklingen, för den har jag struntat i ett tag kan man väl påstå. Det här har tagit lite tid och den har legat på spisen hela den tiden också. Inte bra, inte bra. Några dagar senare, fan jag hör knappen själv. Härligt, härligt, härligt. Men i alla fall, jag väntar på Pontus. Vi ska bli tränat idag. Men jag kommer att få åka i tidigare.
för han är sen. Det är inte första gången han är sen om man säger så. Så jag vet inte när han kommer dit. Alltså, först var det 4:30, sen var det 4:30, nu ser han bara innan 5. Och just nu så ser det knappt ut som innan 5. Och jag ska vara med sen, så jag bara, ah, men shit, så här, jag får väl dra dit lite innan och köra själv liksom. Klockan är, ja, 5:55 typ, vad heter det? 5:30, ja, 5:30. Skitsamma. Så jag drar dit nu istället och så får väl han komma när han kommer. Och coach Buffe kommer dit också, coach Buffe. Det var länge sedan va, men får se, de dyker väl upp samtidigt ungefär. Du, han kom hit och han är redo för 140. Härligt, härligt. Nej, jag har förkört det, jag har förkört det. Kör bara. Senast jag kör 140 så hade jag ACDC på, det fungerar jättebra sätt. Tänker jag köra på samma. Coach Affe, vad tror du om möjligheten för 140 idag? 140 idag? Ja. Jag har räddat 150 bara. Jag har bara räddat 150 också. Ja. Vi får se. Ja. Då får jag fasta på uppmärksamheten här. Det ska nog gå bra tror jag, men ja, nu är modet på. Lasse Stefan ser på, han åker. Det var fint, det var fint. Sådär, det var allt jag fick filmat. Han blir så jävla sen och jag var tvungen att dra. Så jag bara, men fan Pontus! Skärp dig då Pontus! Men ja, han var fortfarande sen även om jag såg till honom. Men i alla fall, han tog 140 i mark heter det. Och det gick ganska stabilt, han testade också 150, men klarade inte. Jag fick någon så här dålig kvalle på Snapchat-video på det, men det gick inte så bra. Men jag tror att den kommer gå upp. Jag har fått en update med Simon, han har inte varit, jag tror inte han har varit så mycket på gymmet, inte vad jag vet i alla fall. Och, men han sa däremot till mig att han inte räknat på senaste veckorna, kalorier, alltså. Men att han gått ner 3,5 kilo totalt. Antingen nu eller 2 veckor sedan, jag är lite osäker. I alla fall, jag tänker lite så här bara att ja, han har gått ner i alla fall och han skulle behöva träna mer istället. Men får se om det händer, jag vet inte. Det är så oklart. Men Pontan har tränat i princip varje dag utan typ 2 dagar att han skippat. Och det var när han fick en krok i tummen där. Så det var väl respektabelt skulle jag vilja påstå. Men detta är då allt för denna videon. Om ni gillar denna videon och ser fler videor som denna och alla andra videor. Like gärna, subscribe och ses i nästa video. Hej!